Tjena, tjena. Hoppas allt är bra med er. Välkommen till en ny video. Som ni hör så kanske jag är lite hes i rösten. Men så är det ibland för att... Igår så var jag på en fest hos någon polare. I alla fall. Nu så ska jag iväg snart och köra lite golf med farsan och brorsan. Det kommer bli fett nice. Ja, det blir skitbra. Just det. Jag har fixat örhängen nu. Sitter som en smäck, ser skitbra ut. Sen så jag tagit anställningen. Det är för gött alltså. Ses på banan. Vi kör Jokänt. Shit, vad borta. Det var normalt. Jag vill inte ha jag. Men fucking kaos alltså. Oh shit! Fy fan vad grind! Fan vad fint! Hur mår kingen asså? Så kort. Gud, för att jag ville visa lite vad som hände den här helgen. Det var jättekul. Jag var vild jävla. Eller galen jävla helg.
hoppas ni gillar videon. Om ni vill att jag ska göra fler sådana här videos där jag visar lite vad jag gjort i helgen, så skriv i kommentarerna jättegärna, det betyder mycket. Då vet vi också vad vi ska lägga upp för videos, vad liksom ni vill kolla på. Så lämna gärna en like på videon också. Slå på ringklockan och allt det skiten vad fan YouTube säger och grejer. Så det blir skitbra. Hoppas alla ni har en dunder vecka. Oh shit. Hoppas ni har en dunder vecka. Så syns vi i nästa video. Ciao.